I Täby kommun har vi 6 bibliotek som är öppna för allmänheten. Vi erbjuder inkluderande mötesplatser med generös service. Här sker möten mellan barn och vuxen, ungdomar och äldre. Vi har service för dig med annat modersmål än svenska och för dig med funktionsnedsättning. Hos oss hittar du barnavdelningar, studieplatser, publika datorer och skrivare. Och inte minst kulturupplevelser med olika skulpturer och konstverk i lokalerna. Välkommen till oss på biblioteken i Täby. Läs mer på vår webbsida bibliotek.taby.se.